För min del har jag varit i projektet under mer än ett år och innan dess ett år också i tanken. Så att, att vi verkligen närmar oss sluttampen nu är väldigt spännande och ska bli väldigt kul att få vara en nära del av detta. Jag skulle ändå säga att jag är extremt stolt över hur vi har liksom lyckats skapa den här möjligheten för Sverige och för svenska seglartjejer. För att någonstans så är det ändå så här att med den här båten och med den här kunskapen som vi nu ger till alla seglarna så håller sig Sverige på liksom absolut toppnivå och ges möjligheten att konkurrera med de största nationerna i världen som Nya Zeeland, USA och England. Och, så att, liksom, hela den biten har ju blivit mycket, mycket bättre och större än vad vi vågade hoppas på från början när vi faktiskt skickade in den här ansökan och kände att här ska vi vara med och vi ska visa att Sverige är liksom med när vi omformar den här och omritar kartan för kvinnlig professionell segling ute i världen. Då ska Sverige vara med. Det var liksom bestämt inne inom mig och i Annika när vi liksom satt och jobbade på det här. Men att ändå idag sitta och säga att den kompetensen de här svenska tjejerna får och den möjligheten de får att lära sig segla båten, det är outstanding och vi håller oss då absolut världsklass bredvid de största nationerna. Skipperrollen, den kan man ju egentligen ha oavsett om man är ombord på en båt eller om man är på land eller om man är coachbåten. Och det handlar om är ju lite att liksom få teamet att prestera. Att få alla, i min värld så ser jag min roll som att jag vill få tjejerna och känna sig sedda, känna sig viktiga och delaktiga i detta. För det är någonstans de i slutändan som kommer ta besluten som vi alla sitter och tittar på och hoppas att de tar rätt beslut. Och för att våga ta rätt beslut där, då gäller det att man har en trygg grund, ett team bakom som alltid står bakom en. Så för min del är det mer kopplat till alla mjuka värden i att kunna prestera. Och sen så finns jag självklart på plats och hjälper till med you name it, diverse. Och bara se till att mår vi bra så kommer det gå bra. Sen så har vi en coachstab liksom runt detta med fantastisk kompetens där vi har Kyle som är supergrym på båten och kan överföra kunskapen där och vet hur de här MacCap-projekten har lyckats innan. Och Fredrik Bergström som kommer med sin liksom, från OS-seglingen, alla de timmarna han har lagt där och vet hur man gör en satsning och vet vad som krävs för att lyckas. Så vid sidan så har vi även Ben Durham en hel del, vilket är en fantastisk coachkille som har jobbat med Artemis mycket i RC44. Och hans sätt att coacha, han är extremt duktig på att få fram de tre viktigaste punkterna efter en dag och verkligen samla ihop så att man liksom kan andas ut och förstå vad tar vi med oss. För det är väldigt lätt i ett sånt här projekt när det är mycket nytt att det blir korvstoppning och man sitter och har en samling på 2 timmar som man går ifrån och vet inte riktigt vad man lärde sig. Så jag skulle ändå säga att mixen av oss 4 förhoppningsvis känns som en väldigt bra mix för seglarnas bästa. En annan del i min roll såklart handlar ju också mycket nu då om hur, alltså det jag vill och det vi ville från början när vi startade detta var ju att få ut så mycket som möjligt om svensk kvinnlig segling och lyfta svenska kvinnliga seglare och ge dem nya plattformar att kunna verkligen verka på. Så en stor del som jag tycker är superkul i detta också, det är att få vara med och prata på olika ställen i olika kvinnliga nätverk och liksom lyfta de här frågorna så att vi skapar liksom en bättre möjlighet för unga svenska seglare i världseliten framöver.